Min farbror Jonathan, han är en riktig man. Han tjusar flickorna och gör något olala som ingen annan kan. Min farbror Jonathan, här har ni tidens man. Om ni får honom se så ska ni bara le mot den gamle man. Han kommer ibland med käppen i hand. Att han är en snobb, det ser man. Han är 72, han har inget hår. Och tänder, det har han inga. När tjejerna ser att han går och ler, då skakar de först på huvudet. Men efter en stund, de vänder sig om. Oj, oj, vilken gullig gubbe. Min farbror Jonathan, han är en riktig man. Han tjusar flickorna och gör något olala som ingen annan kan. Min farbror Jonathan, här har ni tidens man. Om ni får honom se så ska ni bara le mot den gamle man. Jag minns en idag, en gång när han sa, om jag skulle ta och fria till bruden jag såg på stranden igår. Jag tror att hon heter Pia. Jag skrattade och sa, nej skäms gamle kar, hon vill inte ha någon gubbe. Då log han och sa, men mig vill hon ha, för jag är en riktig snubbe. Min farbror Jonathan, han är en riktig man. Han tjusar flickorna och gör något olala som ingen annan kan.